Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Och idag ska vi öppna inget mindre än Ur och Pens adventskalender. Och jag har fått två utav Ur och Pen. Så en utav de här kommer en utav er ha chansen att vinna. Jag lämnar alla detaljer för att vinna den här adventskalendern nere i min beskrivning. Jag lägger bort den så länge. Och vad jag vet så har Ur och Pen aldrig haft en adventskalender tidigare. Dock så har vi sett adventskalender från märken som Glitter. Och jag är jättetaggad, det ska bli jättekul, den ser ut så här. Och sen är det då som små luckor och den är jättegullig tycker jag. Jag har fått den här utav Ur och Pen, så jag är lite osäker på exakt priset och värdet. Men det går säkert att hitta. Och jag är otroligt taggad, jag älskar att öppna så mycket kalendrar, det brukar bli några stycken varje år. Inte jättemånga, men några stycken. Och idag tänkte jag då som sagt att vi skulle öppna Ur och Pens lilla adventskalender. Så, är ni taggade? Jag är taggad. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Så här år så öppnar jag över 100 stycken adventskalendrar inom skönhetskategorin. För att hjälpa er att avgöra vilka adventskalendrar som är värda att lägga pengarna på. Och resten av året så gör jag skönhetscontent, men jag vloggar också, vi resevloggar. Vi renoverar vårt hus, ja men du vet, eller renoverar och renoverar. Jag tar sönder saker och lagar sedd saker lite då och då. Och oavsett så hoppas jag att ni taggade på att se dagens adventskalender video. Och för att fira denna dagen så ska jag börja med att trycka på stör ej på min telefon. Så vi slipper att höra den ringa halvvägs in. Låt oss öppna Ur och Pens adventskalender 2023. Och jag lägger den ner, jag har min lilla spatel. Och så ska vi se om jag kan få upp den. Ooh. I första luckan så är det en kedja. En syd. Och de är så här fastklistrade. Okej, vi har ett halsband i första. Det är en silverkedja, ganska lång ser den ut att vara. Och det är en liten silverplutt med en liten sten av något slag. Alltså diamant, ni fattar vad jag menar. Jag vet inte vad man ska kalla det, men en liten sten. Jättegullig kedja verkligen. Jag älskar halsband som är lite mer neutrala, så kanske man kan stärka dem och lite så. Very cute, så vi börjar med ett halsband, det båda ju onekligen väldigt gott. Jag kommer också i slutet av den här videon ha en liten inzoomad, lite längre inzoomning. Där ni kan se varje lite smycka om ni vill se hur de ser ut. Lucka nummer två har vi här nere. Och där har vi en liten, oj, är det en tofs eller? Jag tror det, oj då. Ja, det är en tofs, eller ett armband kanske. Väldigt oklart, om jag ska vara ärlig. Very oklart. Gud, den har typ, det här är väldigt klistrig, den som sitter fast i kalendern. Jag sätter den på tillbaka på kalendern. Okej, två luckor, en väldigt fin. Två, I don't know man. Lucka nummer tre har vi här. Vi ser här. Örhängen, ooh! De här var fina, vi ska se. Åh, jag älskar ju örhängen som ni kanske vet. Och det här är två små studs. Matchar halsbandet lite grann. Om ni ser, men det är alltså två stycken så i silver och två diamanter. Väldigt, väldigt fin. This one I like a lot. Två av tre, mycket bra. Jag bara trycka in den här så jag blir av med dem. Fyran har vi här uppe. Åh, vad fin. Okej, nu ska vi se. Hur gullig. Det är alltså, är det armband då eller? Ja, jag trodde det var ett halsband men det är ett armband. Och så är det ett hjärta i mitten, jättegulligt, sånt här gillar jag. Tyvärr är det lite tråkigt med såna här armband i kalendrar. Jag vet att jag har samma problem innan. Jag har väldigt breda handleder. Så jag kan liksom inte ha de här, de kommer inte ens nästan runt. Och det kan jag säga direkt att den här går inte runt min handled. Men de här kalendrarna kanske är gjorda för en lite yngre målgrupp. Så kanske är det typ lite barnstorlekar på saker. Eller så är det bara jag som har stora handleder liksom. Men den var i alla fall jättegullig med ett litet så här hjärta. Jag är ju också, även om jag börjat gilla guld lite mer sista året, så är jag en silver girl at heart. Var det där fyra, då är det fem här nere. Jag säger det är lite svårt att öppna den här stående. I lucka nummer fem så är det. Oj. Svårt att få upp dem. Ett halsband är det nu. För nu är det en lång kedja. Och det är ett halsband med det här hjärtat på. Det här var nästan ännu gulligare. För att hjärtat är lite mindre, ser ni.
Eller jag hoppas att ni ser. Jätte, jättegulligt halsband. Undrar om jag kan ha det här. Det ser också väldigt, väldigt litet ut. Dock har jag några såna här länkar man kan koppla på halsbanden. Eftersom jag ofta har det här problemet med. Jag har både ganska tjock nacke och, eller hals kanske man säger. Och handleder och så. Men jättegulligt, simpelt litet gulligt hjärta. Är det lilla? Sex ska vi öppna här borta. Nu har vi guld och pärlor. Det är en så fin kombination. Det här är också ett armband. Bara klistra av det. Och det är guldlänk och så är det pärlor på så här. Är det någonting som jag verkligen har börjat gilla? Jag köpte faktiskt bara ett par örhängen förra veckan. Som har små pärlor i sig. Och det är jättefint tycker jag. Jag tycker det är så himla nice. Jag vet att det är många som alltid har gillat det. Jag har inte varit så smyckig för jag är så här. Jag plockar av, plockar på och så vidare. Men yes. That's really really cute. Det här börjar ju ändå gott. Det är bara en lucka hittills som jag tycker är lite av ett frågetecken. Så vi ska se. Lucka nummer 7. Åh, en till. Snälla det här. Förlåt Europen, men vad ska jag... Vad är det här? Vad är det här? Är det en tofs? Är det ett armband? Jag vet inte. Är det här någonting... Det här kanske är någonting jättetrendigt som jag inte alls hänger med på, eller? Men det är liksom... Tofsar liksom. De är så himla så här så jag tänker att det är en tofs men det kanske är ett armband. Oh. Lord have mercy. I don't like it. Hoppa. Åh. Oh. Gud vilken fin. Det här är också ett halsband. Och kolla det är som en ring längst ner på halsbandet. Jättegulligt. Hoppas att jag kan ha det här. Det här var verkligen... Super, super gulligt. Jag gillar det som sagt när det är något lite simpelt som man kan ha till allt liksom. Man behöver inte ha så mycket eftertanke utan man kan alltid bara ta på sig dem innan man har bestämt sig vad man ska få på sig för kläder och så. Vad var det här? Vi var på nu då? 8 eller? 9 då? Vad är du då? Där. Det är något litet. Oh my god vad gulliga. Kolla det är små pärlor. Okej, 100% en keep för mig. Jag kunde klistra fast dem här på min lilla spoon. Kolla, det är som två små pärlor till öronen. Jätte! 10 av 10 gulliga. I love, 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 love. 10 har vi här borta. Nähä, den har lämnat mig lite. En ring. Åh, det är i alla fall en... ni vet, en non-size. Alltså, den är inte komplett. Så till och med jag skulle kunna ha den. Som annars har alldeles för tjocka fingrar för alla typer av ringar. Kolla, det är en liten fjäril. Nej, gud vad gullig. Okej, love. Den enda smycket jag har på mig på en daglig är ju min förlovningsring. Men den har ju typ, jag får ju typ inte av den snart för jag blev för tjock sen jag fick på mig den. Eller för tjock, jag har blivit tjockare. Men gud vilken gullig i alla fall, skitsamma. En liten fjärilsring. Love! Jag har lite svårt med ringarna för jag sitter bara och plockar av på dem. Men det är ju så jävla snyggt. Okej, älskar. Hoppas det kommer fler så små söta ringar. Älskar också att man kan liksom anpassa storleken. Att det liksom är gjort så från början. 10-11 har vi här uppe över 9. Matchande med den där ringen. Kom upp nu då. Okej. Oh my goodness. Men gud. De flög iväg åt alla möjliga håll. Åh nej. Här är plutten. Här är ett örhänge jag kan visa kanske. Jag ser det andra örhänget. Och där är den andra plutten, vad bra. Jag har det andra örhänget. Jag ser det här ligga under min gran där. Kolla, det i alla fall en... Jag vet inte om ni ser ett skit. Det gör ni kanske inte. Men det är en liten, liten fjäril. Samma som ringen. Borde jag ta upp den andra tycker ni? Innan jag slävar bort den helt. Jag ser den här bak. Oj, oj. Ibland hörni. Det där var inte så mycket mitt fel. Okej, det var det ju för det var ju jag som gjorde det. Men ska jag sätta tillbaka den på den där? Nej, jag ska ändå behålla dem. Det är i alla fall små, små fjärilar. Jättegulliga. Love. Super, super söt. Jag gillar också. Och alla håller kanske inte med mig. Men jag gillar att det inte är för mycket jultema på grejerna. För då kan jag använda dem året runt. Glitter till exempel brukar vara... Eller är det glitter? Guldfynd är det. Brukar vara jättefint, men de är oftast ganska julinspirerade.
Och det är ju jättefint, men det är ju fint så kort tid liksom. Oh, här är nog en brosch. En broché. Japp, det är det. Det är alltså med en liten sån här på baksidan. Bara för det så är det en snöflinga. Jag vet att jag använder inte en brosch så himla ofta. Tyvärr. Men den var jättegullig. 12, 13. Här har vi en ring till. Och här är en ring med en snöflinga. Men det är också en sån här i alla fall justerbar i storleken. Jag tar väl ut den här också. Åh, från pappret. Undrar hur lätt den är att justera då. Oj, vad gullig ändå. Okej, okay, I like these. They are very cute. På fuck you fingret kanske. Wow, so fancy. Jag ska bli en sån smyckesguru nu. Vad var du? 13, då är det 14. Örhängen, åh, också fina. Jag kan ju säga direkt att man måste ju ha hål i öronen för den här. Men det är alltså två stycken små studs igen, silver, vad ska man säga, cirklar. Alltså cirke, alltså bollar, silverbollar. Jättesöta, jättefina också. Perfekt liksom det här för att få lite att blanda mellan. Här har vi ju liksom väldigt simpla liksom örhängen. Vi ska se här. Jag kan sätta dem på min lilla sked. Skitsamma. Förstår ni? Väldigt simpla. Very cute, very cute. Vad var det? 14. Vad är 15 då? 15 har vi här. Ooh, also earrings. Och här har vi två stycken hoops eller ringar. Alltså man, oj. Behöver inte förstöra allt. Men det är vad jag gör. Det är alltså två jättesimpla, typ lite som jag har på mig nu. Ringar så här i silver, jättesöta. Också en key for me. Gud, det var jättemycket gulligt i den här måste jag säga. De har verkligen vunnit över mig. 16 är här borta. Åh, vilka fina, de här var ännu finare. Lite större ringar. Ser ni, lite liksom, de här var lite smalare, de silvriga. Oj, nu råkade jag ta bort dem från sin pappgrej. Men här ser ni ändå, den är liksom inte, de guldiga är lite tjockare än de silvriga. Oj, då har jag själva plutten då, där var plutten till det örhänget. Nu ska vi se här, jag kan sätta på det så att vi slipper klappa bort plupparna. Men som sagt, de är mycket smalare de silvriga än de guldiga. Jätte, jättefina. Undrar vad den här kalendern kostar. 17. Också örhängen tror jag. Jajamän. Och det är också små ringar. Det är mycket, de matchar, vad heter det? Den här matchar kedjan vi fick förut. Det gillar jag också. Jag gillar matchy matchy, ja. Jättefina. Wow. Väldigt, väldigt simpla och fina smycken måste jag säga. Det gillar jag. 18. I 18 så har vi, åh gud så gulliga. Alltså vänta, jag ska bara sätta den här åt rätt flört. Det är små silverjulgranar. Jättesöta också. Här blir det väldigt juligt men inte liksom döskrikigt. Så det inte är, ja, man kommer ändå kunna använda dem liksom. I like them lots. Den, jag kan ju säga den att den är svår att öppna utan att döda den så här, förstår ni. Det är väldigt dålig kvalitet på pappen liksom. Ska se. Och där har vi också matchande halsband. Till matchande halsband. Till julgranen, alltså en silverlänk med en liten silverjulgran. Very cute, very cute. 20. Ooh, ett par till hoops eller man ska säga. Och det ser lite ut som min förlovningsring. Det är en silver, liksom, det är en silver hoop, en liten, med små stenar i. Jättegullig. Jag ser dock att kvaliteten inte är tvärhög dock, för stenarna sitter lite snett och så. Men, väldigt, väldigt gulliga. Alltså verkligen, det här är den typen av örhängen jag använder allra mest. Ni vet, små ringar eller lite mer sådana här simpla, men där ändå händer någonting. Jätte, jättegulliga. 19, 20 var det, 21 är här. Det är stora pärlor. Vi fick ju minisarna, gud jag föredrar typ minisarna. Jag tycker att de är så gulliga.
Det här känns väldigt mycket när jag gick på högstadiet vibe. Men jättegulliga ändå. 22. Också örhängen. Verkligen en örhängeskalender, hörni. Jag vet inte vad ni skulle gilla mest att få en smyckeskalender, men jag föredrar verkligen örhängen om jag skulle behöva, om jag skulle välja. Och det här är alltså, det är en guldkant med en sten i. De är lite också, fick jag ett halsband som var lite så här, nej. Men de är liksom som lite guld. Ja, vet fan, ni ser ju kanske. Också örhängen i alla fall, jättesöt. Och sen har vi då 23 och 24 kvar. Och i 23:an så har vi ytterligare ett par örhängen. Och det är hjärtarna. Åh. Då kan man ha halsband, armband och örhängen med hjärtarna. Och som sagt, jag är ju en supermatcher. Jag älskar när de matchar. De här var också jättegulliga. Jättegulliga. Gud vad bra det blev. De enda som är duds hittills är ju typ de här två. Sen ska vi då se. Det sista är ju lucka nummer 24. Och det är både örhängen och halsband. Och det är ett jättefint halsband också. Det är med snöflingor och så är det en liten, liten diamant. Eller ja, ni fattar, jag kan inte säga diamant. Men en liten sten i mitten liksom. Jätte, jättesöt. Och med det så har vi öppnat Europens adventskalender. Och wow, förutom att den är bra dödad så här, hörni. Alltså, wow. Vad jag har massakerat den här stackars kalendern. Den här är jättefin. Här kommer ett lite längre klipp när ni får se alla produkterna. Men det är jättefin mix grejer. Det är som sagt verkligen mycket örhängen. Men det är väldigt lite som är jultema. Vilket jag tror att många av er kommer tycka om. Och det är fint utbud. Jag gissar också att den här inte kommer vara jättedyr att köpa. Superkul att jag också får den att tävla ut, så glöm inte bort att tävla i beskrivningen, eller läs i beskrivningen hur du tävlar i det kommentarsfältet. Så får du också chansen att vinna dina egna smycken ifrån Europen. Tack så jättemycket för att ni kikade på den här videon, glöm för tusan inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Hej då!